Nej, hej. Här såg du ut som fan själv. Haft en köptillverkningsverksamhet här nu. Vart in och vidare. Gick ju stå vart halt, så jag lärde ju göra en köp. Sen tänkte jag skulle göra en köpmodell annan. Så jag behöver rensa upp lite här. Men det var inte det jag tänkte jag skulle visa nu. Det var det faktiskt jag tänkte jag skulle visa. Den här rackaren. Den här rackaren har jag haft i lite mer än ett år. Multi Gerber suspension. Jäkligt bra tång. Det som inte var bra med han, det var fodral. Så det har fått modifierats lite. En knapp här, det satt kardborre innan. Så det är väl det. Så jag tappade när jag var ute och klippt gräs, så han låg ute i regnen några dagar. Därför han rostade lite här. Så där, nu syns det bättre. Ja, det syns ju redan nu. Han rostar lite. Han torkar gjort något åt det där. Smord innan med lite WD-40 här förut på. Han är ju bra den här. För att där kan man ju lätt få upp så. Och lika vanliga kniven. Jäkligt smidigt så. Sen har han lätt att hålla efter. Få vass och sådär. Sen är det ju. Ja. Jäkligt bra tång. Bra avbitare. Ganska bra grepp. Enda nackdelen var ju det här då. Kardborren tog ju slut direkt. Så frugan sydde för en knapp åt mig. Så nu tycker jag att det är bra att man kan ha den på sidan så här. Istället för så där. Man har fått sitt lite slitage. Man har varit med ett tag nu så. Det är väl de verktygen som finns på. Sitter en liten grej här med. Som man kan koppla i. Om man vill ha den på en sån här jävla lina. Som man drar ut. Så man inte ska tappa den då. Men den har jag aldrig använt så. Den är väl bra om man ska upp på högre höjder. En liten såg, den är bra. Den har jag använt ganska mycket. Sen en sån här. Också jäkligt bra. Vanlig platt. Jäkligt bra. Kniven bra. Den här har jag inte använt så mycket. Kör mig ibland bara. Den här har jag inte heller behövt använt så mycket. Men den här. Rackarna har jag använt lite. Så den råkade jag stuka till lite till och med. Då fick jag lov att. Fick jag lov att fila till lite. Han funkar bra. Saxen är jäkligt bra med. Han är bra men han är ju inte så stor. Han är ju bra om man ska. Klipp lite skinn. Eller något.
Eller papper. En annan sak är att han har blivit jävligt busig. Så jag skulle ha behövt ha gjort rent han. Men jag har inte haft tid eller orka. Har jag inte. Det är väl bara att blåsa rent. Lite bräcklin. Titt var det samlas sig upp skit här. Jäkligt bra. Och nog på tiden att han vart rengjord den här. Tror jag. Han torkar lite från bräcklinen. Bara lägg på lite WD-40 och låt han ligga och dra sig en stund. Hela tiden om man vill att han ska sitta fast i någonting. Slarvar jag med rengöringen. Aj, aj, aj. Här lär vi putsunna. Ja. Här blir han aldrig av. Funktionen är den samma i alla fall. Han är en smord och färsk. Tack för att ni har kollat. Tryck på prenumerera om ni vill se fler videos. Ha det bra. Hej. Jag som skulle städa. Vart är det bara ännu värre här?